Går det bra, Sebastian? Var det en bra idé det här? Hur fan ska jag komma ner här då? Det är ju... Ja, det ser stabilt ut. Inte. Ja, okej, men nu är det min tur. Frågan om man ska våga filma samtidigt. Här är en gren. Hur tänker vi kring den? Det är dumt att få grenen på varsin sida om skidorna på varsin sida om grenen. Jag vet inte. Så jävla intelligent. Okej. Nu satsar vi på lite offroad. Vi glider över stenarna kvistar och tar oss. Sköna är när man filmar samtidigt. Vi tar oss parerar metallen. Och känner att det här är ju inte bra för stålkanterna. Jag tror att det är hyrskidor kan man säga. Okej, jag tror att jag svänger av här och ser om jag överlever. Ja.